Det är väldigt trevligt att vara tillbaka här i Karlstad, vara tillbaka i den här salen. Och tack Peter för inbjudan. Alla har hyllat honom, men jag ska säga att det har sina baksidor och risker med att tacka ja till att komma till Peters konferenser också. Jag var här 2007 och vi hade späckat program då som nu. Pratade om hjärnan och faktorer som främjar hjärnan och så här. Så Mikael Nilsson i Göteborg och nu i Australien var här och pratade om kostens betydelse för hjärnan också. Gurkmeja och broccoli, sa han. Broccoli är väldigt bra för hjärnan. Så två dagars konfererande, två sidor i Värmlands tidning om broccolins betydelse för hjärnan. Så det där sved. Så då det var dags för nästa möte tänkte jag, nu måste jag kontra. Så ja, broccoli är säkert bra, gurkmeja också. Men vad ni ska riktigt uppmärksamma, det är ju norrländska bär. Blåbär och lingon. Så satt Mikael där nere, Lingon Lasse. Så då fick jag smeknamn, men inga sidor i Värmlandstidningen. Så tack Peter för den här inbjudan också. Ska avrunda som näst sista talare och prata om hjärnans plasticitet, favoritämne. Det är ju tider där som ni vet med fake news och faktaresistens. Och det har blivit ganska vanligt att man ska inleda sina konferenser med en sån här disclosure. Säga vem man är, kanske vad man har för sponsring, vad man har för bias, så ni ska kunna göra en egen bedömning om det här är en trovärdig person och om ni alls ska fästa någon tilltro till det jag säger. Så där är min disclosure. Fortfarande ett Modo-fan. Ja, beklagar. Men man får inte svika sitt lag då det går dåligt. Från Modo till hjärnan är steget kort, skulle vissa säga. Här har vi den. Vi har hört mycket om den. Djupa fåror, komplex struktur, väldigt komplex organisation. Man blåser upp hjärnan så man kan titta i alla de här djupa fårorna. Då kan man få se den här typen av bild där ni ser massor med små delområden. Funktionellt specialiserade områden, områden som har likartad färg, de hänger ihop. Men ni ser liksom att vi pratar om hjärnan, vi pratar om höger och vänster hjärnhalva, kanske olika lober. Men det är enormt många olika delområden. Och de hänger ihop på ett väldigt komplext sätt. Vi har hört talas om axoner som kopplar ihop nervceller och kopplar ihop hjärnans olika områden med varann och hjärnan med kroppen. Och den här komplexa organisationen vad gäller delområden, vad gäller kopplingar, den är till stor del genetiskt styrd. Och det här är nog bra för att det kan göra att vi får en stabil hjärna, en hjärna som är att lita på över tid, där saker och ting håller i sig. Men vi måste också ha föränderlighet. Och det här är något som man har funderat på i alla fall i drygt 100 år och kanske längre. Och William James skrev redan 1890 om plasticitet. Ordet kommer från grekiska plastos och man kan översätta det som förmåga att undergå förändring. Så om någonting är plastiskt så har det en förändringspotential. Och det där verkar gälla i synnerhet för nervsystemet av våra biologiska materia. Så William James skrev: "A structure weak enough to yield to an influence, but strong enough not to yield old at once." Tycker det är fantastiskt välformulerad. Vi måste ha stabiliteten, men vi måste också kunna förändra den för att lära saker. Och ungefär samtidigt skrev Cahal om det här då han funderade över hur kan man bli så bra på piano? Vad är det som händer i nervsystemet hos de här expertpianisterna? Det här har fortsatt varit ett väldigt hett område i neurovetenskapen och Alvaro Pascal Leone och kollegor från Harvard skrev en väldigt läsvärd översiktsartikel för ett antal år sedan. Och där skrev de också att the brain is by design molded by environmental changes.
Så liksom själva grunden för hjärnans konstruktion, det är att den ska kunna förändras. Och det där gör ju den unik och någonting som många försöker efterlikna då vi bygger tingestar. Man pratar nu om Google, man pratar om internet, man pratar om deep learning. Kanske rädsla för att olika datorer ska bli för intelligenta. Och det man försöker assimilera då, det är den här förmågan till att självlära. Att ha en plasticitet. Och i det kontext vi är idag så är ju plasticitet otroligt viktigt. Och fortfarande gäller att det finns mycket att lära om plasticitet och kunna påverka plasticitet. För säkerligen är det så att alla förändringar, all plasticitet, det är inte gynnsamt för beteende, men vissa förändringar är det på kort eller längre sikt. Och att kunna styra plasticiteten och därmed hjälpa individer och patienter, det är ett stort mål med den här typen av forskning. Studera plasticitet, det är svårt. Det görs mycket studier på djur, olika djurmodeller. Men i takt med att hjärnavbildningsutrustning har förfinats, utvecklats, så har vi fått ett slags fönster in i den levande mänskliga hjärnan. Så vi kan ha personer som ligger i en magnetkamera. Det är inte magnetröntgen, ingen röntgenteknik. Med dess hjälp så kan vi avbilda hjärnan hög detalj. Vi kan se de här delområdena. Vi kan mäta hjärnbarkens tjocklek. Vi kan använda andra magnetkamerasekvenser för att avbilda hjärnans vita substans. De här nervtrådarna som förbinder och där skada kan leda till svåra problem som jag kommer återkomma till. Man kan också utrusta deltagare i magnetkameran med vissa gadgets så man kan titta på saker, man kan svara på saker och då kan vi kartlägga hjärnans funktionella aktivitet. Här ser ni ett exempel då en deltagare ligger i en fMRI-kamera, tittar på olika typer av visuella bilder, mer figurlikna kontra mer enkla, mer sträcklika figurer. Och beroende på vad man tittar på, vilken typ av synintryck som kommer, så kommer olika centra i hjärnan att aktiveras. Och där kan man ju bygga vidare på. Man kan ha minnesuppgifter, man kan ha språkuppgifter, man kan ha många typer av utmanande uppgifter, inklusive motorik, som deltagarna får göra i hjärnan. Och kartlägga då hur hjärnan aktiveras under tiden som den arbetar. Och det här bygger på blodflödesförändringar. Bome pratade om i morse, hjärnan är en stor konsument av näring, syre och socker. Den får det till sig via blodcirkulationen och det kommer vara ett överskott på syrehaltigt blod i de områden som är mer aktiva. För hjärnan jobbar där lite som en sprinter så den förbränner inte den här näringen i den takt det kommer. Och där går det att skapa en kontrast mellan syrefattigt, syrehaltigt blod. Och det är allt som är grunden för att göra den här typen av mätningar. Så det blev inte några injektioner eller så här. Man kan göra det upprepade gånger. Så väldigt användbar teknik för att studera plasticitet i hjärnan. Tänkte ge er några smakprov på exempel på plasticitet och utveckling. Där är det naturligt att börja den växande hjärnan. Det här studeras mycket. Och det också börjar komma longitudinella studier där man följer personer över tid allt eftersom de blir äldre och tittar hur utvecklas hjärnan. Och här ser ni ett smakprov på den här bilden. Vi ser ett utvecklingsförlopp från 5 års ålder till 20 års ålder. Och vi ser att hjärnan är färglagd utifrån mogenhet kan man säga. Så vissa områden som motoriska och visuella, där har det skett en mognad av hjärnbarken tidigt. Men sen har vi ett långsamt utvecklingsförlopp för många andra områden som till exempel frontalloberna, pannloberna. Så där brukar man säga att hjärnan inte är färdigutvecklad förrän i 20 års ålder. Så det tar lång tid för hjärnan att växa till sig och mogna. Det väcks till områden, det väcks till kopplingar. Vissa kopplingar behålls,
Vissa trimmas bort, mycket i tidiga år, andra i tonåren. Och till slut har vi den färdigutvecklade hjärnan. Men det här är lite av något som har varit bortglömt, hur långt upp i åren som hjärnan fortsätter att utvecklas. En faktor där som Peter Soika var inne på i sitt föredrag, det är också nybildning av celler. Här ser ni Peter Eriksson som brukade vara med på de här konferenserna. Fantastisk forskare som kunde påvisa nybildning av celler i vissa delar av hjärnan. Och där har man ju sett att de här kan också ha vikt för funktion. Och som Peter var inne på, den här processen då, neurogenesen, verkar stimuleras av fysisk aktivitet. Så massiv plasticitet i den utvecklande hjärnan. Men vi kan också se den i den vuxna hjärnan. Och det där har man försökt fånga på många olika sätt. Ett sätt då, det har varit att studera olika experter. Vad är det som utmärker experternas hjärna? Musiker till exempel har man tittat på en hel del. Här ser ni Maya Cabeza, fantastiskt duktig violinist. Hon är verksam med Berlin Filharmonikerna. I den här studien studerar man inte Maya men väl andra violinister. Och vad man fann då, det var att den del i hjärnan som representerar stråkhanden, vänster hand, den hade växt till sig. Men inte den del i hjärnan som sköter kontroll av stråkhanden. Så det här finliret med att jobba med strängar, det stimulerade plasticitet i hjärnan. Men inte den här mer statiska att hålla i stråken. Och här var det också ett samband, så den plasticiteten var störst om man började spela i tidiga år. Och forskare i Sverige vid Karolinska institutet har också visat i det här fallet med pianister att den här vita substansen, vit substansförbindelser, även där kan man se effekter av expertis. Man har tittat på flera andra experter också, men här kan man se att hjärnan kommer att anpassa sig lite grann utifrån det man gör mycket. Här har vi de här berömda taxichaufförerna i London igen som Peter Soika snuddade vid. Och som Peter berättade för oss, så här har man tittat och intresserat sig mycket för hippocampusregionen. En i vardera tinninglob, en väldigt viktig struktur för minnesfunktioner, men också för att kunna navigera, att hitta från här tillbaka till hotellet eller ner till tågstationen. Och det här systemet i hjärnan var också det som paret Moser i Norge fick Nobelpris nyligen för att de hade tittat på så kallade gridceller i trakterna av hippocampus. Hur ser det ut för de här taxichaufförerna? Man hade sett då, som Peter visade oss, att deras bakre hippocampus hade en större volym. Då kan vi börja fundera, vad är hönan och ägget här? Är det så att de som ger sig in och kör professionellt i London, de har redan välutvecklade hippocampus? Eller är det något som drivs av den här stimuleringen? Så Eleanor Maguire, som hade publicerat första studien, hon gick vidare och jämförde London taxi drivers och bus drivers och kunde visa att den här tillväxten, den var specifikt just för taxichaufförerna. Busschaufförerna som kör mer fixa rutter, som inte måste navigera, som inte måste memorera kraven från kunder, det var de som visade den här typen av plasticitet. Plasticitet är naturligtvis grunden för alla våra minnesfunktioner. Och vi har många långtidsminnessystem i hjärnan. Vi har den typ av situation vi är idag med någon form av undervisande, föreläsande situation. Massor med plasticitet har pågått i det här rummet idag. Ni har fått in massor i hjärnan. Ni har träffat nya bekanta. Att träffa en ny person, memorera ansiktet och kanske till och med koppla ihop det med vad personen heter. Svår uppgift, vi klarar ofta efter ett försök, i alla fall vissa gör det. Och också ett exempel på plasticitet. Färdigheter, ni har många färdigheter. Det kan vara av mer kognitiv karaktär som schack,
eller det kan vara motoriskt som att spela fotboll eller annat. Allt det här behöver vi minnessystemen till, och plasticitet är grunden för att kunna skapa de här minnena. Så vi har tittat på det här i en del studier och även andra. Och en studie som är ganska välkänd, då tittar man på att lära sig jonglera. Här tog man för att vara lätt att mäta. Man kan lära sig ganska mycket på en kort tid. Och det var lätt att hitta personer som inte redan var experter på att jonglera. Efter 3 månaders övning, man hade tränat på det här och blev riktigt duktig på att jonglera. Då kunde man se att i områden bak till i den nedre synbanan som hjälper oss att analysera synintryck och i synnerhet rörliga synintryck, där hade det skett en volymförändring. Och senare studier från Oxford kunde visa att den här typen av träning påverkar också den vita substansen och då framförallt barnsystem i trakterna av de områden som aktiveras då man ska stå och hålla koll på de här kloten. Så en longitudinell studie som visar att på 3 månader så kan både hjärnans grå och vita substans bygga om sig rätt rejält. Vi har tittat på det här med hjärnaktivering, se hur olika zoner aktiveras. Och om ni gör så här nu med er vänster hand, då kommer motorcentra i höger hjärnhalva att jobba och även motoriska områden i mittlinjen här. Så vad vi gjorde, det var att på vänster hand så sa vi pekfingret är 1, 2, 3, 4. Så 1, 2, 3, 4. Sen visade vi det här på en skärm då deltagarna låg i skannern. Och så skulle de trycka den här sekvensen så snabbt de kan. Så ni kan prova. 1, 3, 2, 1, 4. Inte så lätt, man är inte så snabb. Man gör en del fel. Och så här såg det ut då man gjorde det i ett otränat stadium. Vi förväntade oss aktivering i höger motorkortex. Det såg vi också den här mittersta regionen. Men också mycket aktivering i motsatta områden i den andra hjärnhalvan. Och stora zoner bak i hjässloben som förknippas mycket med uppmärksamhetskontroll. Så i det här svåra stadiet då man inte hade tränat på att utföra det här särskilt bra. Då aktiverades betydligt mer än det nätverk som vi förväntade oss. Sen fick man träna 20 minuter per dag i en vecka. Och sen fick man göra om det här. Och då såg det ut på det här sättet. Nu hade man gått till ett stadium som man brukar säga, nu sitter det i fingrarna. Väldigt mycket reducerat hjärnaktiviteten. Så vilka områden som är aktiva när man utför en uppgift, det beror på hur svår den är. Hur mycket man har tränat själv och som ni kommer att se sannolikt också på om man har fått hjärnskada. Så vad som är en enkel uppgift, hur mycket den aktiverar, det kan moduleras och påverkas av många faktorer. Lära språk. Det här är säkert en stor del av den här enorma hjärnplasticiteten som vi ser i utveckling som vi var inne på tidigare. Men det blir allt mer viktigt också att lära språk i vuxen ålder. Och det där har vi försökt fånga också tillsammans med kollegor i Lund. Så här tog vi tillfälle att studera militärtolkar i Uppsala. De här väljs ut. De i princip låses in i Uppsala under en lång tid och lär sig det här språket. Så jag brukar säga att det är så nära ett djurexperiment man kan komma i vår verksamhet. Så de lär sig i princip från 0 till flytande på 10 månader. 300-500 nya ord per vecka. En enorm inlärningshastighet. Vad vet vi om hjärnan och språk? Vi vet sedan länge att det finns språkområden i hjärnan. Brokas område fram till i hjärnan, Wernickes område bak till i hjärnan
och andra. Vi vet att för många är vänster hjärnhalva språkdominant så att den påverkas mer efter skada. Hur var det för de här individerna då de lärde ett nytt språk? Ja, så här går det när man går från Mac till PC. Men får jag överleva det. Tre områden i den vänstra språkdominanta hemisfären, där växte den grå substansen till sig under den här träningsfasen. Så tre månaders intensiv träning. Här hade vi läkarstudenter som kontrollgrupp som också naturligtvis under motsvarande period lär sig väldigt mycket ny information, men inte med det här fokuset just på att förvärva ett nytt språk som då framförallt taxerar det här språknätverket. Så tillväxt utav språkområden kan man se även i den vuxna hjärnan. Så ytterligare ett exempel på hjärnplasticitet. Minnestekniker. Vi har pratat en del om minne här. Och det är något som man alltid vill att man ska kunna minnas bättre och gå på affären och så. Det finns vissa som är otroligt bra på att minnas saker. Det här är Idris Sogai. Gudfadern av minne står det på den här bilden. Jag tog den från nätet med hans tillstånd. Idris är förbundskapten för svenska minneslandslaget. Känner ni till svenska minneslandslaget? Det är ett väldigt bra landslag som har vunnit många medaljer vid internationella tävlingar. Och Idris har själv tävlat i världsmästerskapen flera gånger och jag tror han har vunnit. Han var först i världen som klarade att memorera 1000 binära tal på 30 minuter. 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1. Vilka var det? Det var typ 7. Idris sätter 1000. Det tyckte man var helt otroligt. Då jag sa att jag skulle vilja berätta för er om det här. Ja, så han gör det. Det är hedrande. Nämn också att idag är rekordet över 5000. Här kan man då fundera, vem är Idris? Han har alltid varit en sån här mästare. Nej, han började träna, jag tror han sa han var i 27 års ålder. Var inte alls märkvärd innan. Och det här kan man se hos många. Många har börjat träna och övat och lärt sig minnestekniker. Som det här med Loki-metoden, går runt i ett minnespalats och annat. Inget speciellt strukturellt med deras hjärnor. Men de kan lära sig använda tekniker väldigt effektfullt. Och det bygger om deras hjärnor. Skulle vi börja träna intensivt och vi gör MR före och efter, så visades i en nylig artikel i Neuron att våra hjärnor kommer att skulpteras så den liknar hjärnorna hos de här minnesexperterna där de använder tekniker. Så made, not born. Man kan träna upp sig. Ett stort exempel också på minnesplasticitet. Så med de här exemplen har jag försökt visa att erfarenhet kan ändra hjärnans struktur, påverka dess områden, dess förbindelser och också dess funktionella svar. Exakt på en mer grundläggande nivå, vad som driver de här förändringarna, det forskas det mycket om. Vad det är för mer basala mekanismer som triggar det här. Men helt klart fortsätter vi ha en fundamental förmåga för plasticitet livet ut. Och det här är ju viktigt också då vi kommer in i kontextet skada. Hjärnplasticitet och skada. Det har också studerats på olika sätt. Och ett sätt, hjärnan är ju en del av kroppen, samspelar hela tiden med övriga kroppen. Vi använder ju hjärnan, kanske har den utvecklats för att hjälpa oss att göra saker, göra motorik. Starkt ihopkopplad på väldigt systematiska sätt med perifera kroppen. Och förbindelser går väldigt systematiskt från till exempel olika fingrar upp till hjärnan.
Om man håller på upp i Norrland, Umeå med vedklyven, så kan man få skada perifert. Per Nordmark, handkirurg, tittar på den typen av skador. Man kan stimulera läkning. Gäller att försöka få den här att gå så bra som möjligt. För att man ska få tillbaka så god kontroll som möjligt över handens fingrar. Kunna utföra fin motorik. Så det här är mycket en perifer sak. Men den perifera skadan kommer också leda till omorganisation i centrala nervsystemet. Och det har också forskare som Mike Mersenick och andra sett tidigare i djurmodeller. Här ser man somatosensoriska barken, hur den fungerar normalt, hur den ser ut om man har inducerat perifer skada. Då är det vissa territorier här som inte reagerar på stimulering. Men sen, efter cirka 3 veckor, så har den här hjärnvävnaden lite grann byggt om sig. Så den börjar reagera nu på andra typer av perifer stimulering. Så hela tiden ett samspel mellan centrala och perifera nervsystemen. Skada i hjärnan, stroke, har studerats mycket i det här kontextet. Här är ett exempel. Här fick strokepatienter ligga i en fMRI-scanner och de fick utföra enkla handrörelser av det slag som ni fick prova på innan. Som jag sa, så här var det mer att göra så här, inte behöva utföra enligt någon sekvens som visades på en skärm. Trots det så aktiverade de både vänster och höger hjärnhalva, alltså hade ett rikare aktiveringsmönster. Ungefär som det vi såg i det här otränade stadiet då man som frisk, icke-skadad, utför de här mer komplexa handrörelserna. Så återigen, vad som är en enkel eller vad som är en svår uppgift, det är nog väldigt relativt. Och det kan man se också på hjärnans aktiveringsmönster. Det här var inte en enkel uppgift, sannolikt efter stroken. Och därför såg vi ett mer extensivt aktiveringsmönster. Traumatiska hjärnskador. Även här har det gjorts en hel del hjärnavbildningsstudier för att belysa mekanismer för plasticitet. Och plasticitet har lyfts fram i det här fältet. Man har diskuterat mycket påverkan på vidsubstansförbindelser som ju då, som jag visade, kan avbildas med magnetkamera. Och ett första decennium kan man säga av fMRI-studier har avslutats och summerats upp. Det är en relativt ny teknik. Och även här ser man förändringar för båda typerna av hjärnregistreringar. Ett exempel, och det har vi varit inne på tidigare från morgonen och genom dagen, det är att de här nervtrådarna som kopplar ihop fram och bak, vänster och höger, olika delar av hjärnan, de påverkas mycket efter traumatisk hjärnskada. Här är ett exempel från en studie av 20 individer med moderat till svår skada, 8 mild. Och alla de här röda infärgningarna, det visar delar av de här nervtrådarna där det var en påverkan av hjärnskada jämfört med kontroller. Så stora delar av kommunikationsvägarna i hjärnan var påverkade. Och vi tittar på återhämtning efter den här typen av skada. Det hänger ihop med en förbättring av vitsubstansmönstret. Här är ett exempel på en studie. 12 veckor efter skada, svår skada, 30 personer. Här såg man vissa typiska barnsystem där man såg signifikanta effekter, signifikant påverkan av skadan på vitsubstansförbindelser. Ett år senare så kunde man återstudera 22 av de här 30 patienterna och kunde då se en påtaglig normalisering av de här vitsubstansförändringarna. Och framförallt med de som funktionellt hade återhämtat sig väl. Då man tittade på kontrollpersoners
förändring över ett år så var det ingen skillnad. Så den här förändringen verkar vara specifik för TBI-gruppen. Och forskarna skriver att den här observerade förändringen, FA-förändringen, påverkan på en viss magnetkameraparameter, det kan representera en tillväxt av de här viktiga nervtrådarna, axonerna, efter svår skallskada. FMRI, hur aktiveras hjärnan? Ja, det har man också tittat på. Och man kan säga här väldigt kort att aktiveringsmönstret är mer extensivt för patientgruppen än kontrollgruppen. Här tittar man på 13 barn, moderat till svår skada. Här fick de försöka utföra koordinerade hand- och fotrörelser. Det kanske kan vara att lyfta upp foten samtidigt som man trycker ner handflatan och tvärtom. Göra något på det här sättet där man vet hur hjärnan ska aktiveras. För skadegruppen då såg man flera områden där det var signifikant högre aktivering för barnen med skallskada än för kontrollerna. Även den här gruppen hade uttalad påverkan på vitsubstansförbindelser. Så tolkningen här det var att efter den här skadan så krävde utförande av den här till synes enkla uppgiften, koordinera hand och fot, mer kontroll och aktiverade därmed större delar av hjärnan. Och liknande stund har setts i studier av vuxna patientgrupper. Vitsubstanspåverkan hänger ihop med ökad FMRI-aktivering. Och det tolkas som att här är uppgiften svårare, den kräver mer kontroll. Och då vill jag bara nämna, det här kan ni ta med er. Den verkar vara mer krävande, det verkar krävas mer kontroll. En tolkning man gör utifrån aktivitetsförändringarna. Kanske blir man då också tröttare. Mer aktivering, mindre aktivering. Så att det här med plasticitet, det är viktigt att både stimulera men också hämma icke önskvärd plasticitet. Och i den här studien av Pasquale Leone och kollegor så har de den här modellen för den akuta fasen efter en stroke påverkar sig motorkortex. Då är det önskvärt med en uppreglering av funktion i den friska, icke-skadade hjärnhalvan. Men på sikt så verkar en prediktor av god prognos det är att få ner den här mer atypiska aktiveringen och få tillbaka så mycket av aktiveringen som möjligt i de här friska delarna i den hjärnhalva som påverkades av stroken. Så det är önskvärt där med en normalisering så långt det är möjligt av aktiveringsmönstret. Det är det som på sikt predicerar att man får tillbaka mycket funktionalitet. Så då kan man tänka, hur kan man stimulera den typen av process? Kan man påverka den här normaliseringen? Peter Sojka diskuterade här före lunchen fysisk aktivitet som en viktig åtgärd. Man har även använt kognitiva träningsmodeller, till exempel uppmärksamhetsträning. Jag ska ge er ett exempel på det. Här hade man funktionell magnetkamera för 17 patienter med TBI, 15 kontroller. Sen fick man uppmärksamhetsträning i 4 veckor. Det var ett visst bortfall, men man kunde återtesta 10 utav patienterna. Här fokuserade man mycket på en zon i mitten utav pannloberna, främre gyrus cingulum, som brukar kallas en uppmärksamhetsregion. Den behöver man för att göra uppmärksamhetsfunktioner. Vad man såg då, det var att den här ACC, anterior cingulate cortex, den zonen aktiverades extensivt för kontrollerna, men i mindre grad för patienterna. Men efter träning, då gick den här aktivitetsgraden upp och det hängde ihop med en förbättrad prestation
på uppgiften. Så där kan man se som ett exempel av plasticitet som har induceras med den här typen av uppmärksamhetsträning. Här söker ju forskare ständigt efter sätt att optimera. Bomme visade en fin bild i morse på den här kedjan. Alla delar är viktiga. Kan man stimulera rehabiliteringen? Och det här görs i ett projekt nu i Umeå som jag tänkte summera upp lite grann för er mot slutet av min presentation. Nils Bergenström är psykolog och doktorand. Peter Anna Nordström är läkare i projektet. Och här handlar det om, kan man säga, dopamin, trötthet i relation till hjärnplasticitet. Vi har hört mycket om incidenssiffror, att väldigt många drabbas. Att merparten utav skadorna är så kallade lätta skallskador och att det kan vara förknippat med många olika typer utav symptom. Fysiska, kognitiva, affektiva. Lyssnade på Marcus och Sanne igår och tyckte det var fantastiskt att höra deras beskrivningar utav ilska och frustration där som exempel på affektiva reaktioner. Men också mental trötthet. Snuddat vi där flera gånger. Väldigt vanligt typ av besvär efter den här typen av skada. Kanske den vanligaste. Så mental trötthet. Vad är det? Ja, det kanske är som William James av uppmärksamhet. Det är liksom alla vet vad det är, men ingen kan riktigt beskriva det. Så definitionen av det här har varit svårt. Likaså diagnos, bedömning och mätning. Och det medför ju också att behandling av den här tröttheten, det har inte varit lätt. Vad är det man ska ge sig på? Man har haft dimmiga och har fortfarande dimmig uppfattning om vilka är orsakerna bakom den här ökade tröttheten. En teori som har fått visst fäste, det är att komplexa nätverk från djupt inuti hjärnan, basala ganglierna och talamus och deras samspel med cortex, det är ett väldigt viktigt nätverk. Så förändrad rubbning i det här nätverket kan vara en viktig förklaring. Och i det här nätverket där så pumpar det mycket neurotransmittor dopamin. Så kanske kan det också vara en viktig sak att beakta för att försöka förstå mental trötthet. Dopaminsystemen. Det här känner säkert många av er till. En familj av system, fem olika. Man brukar tala om dopamin 1 och dopamin 2 familjerna. Utgår från hjärnstammen, nervcellskluster där, projicerar väldigt intensivt till striatum basala ganglierna i mitten av hjärnan, men breder också ut sig till stora delar utav hjärnbarken. Ni känner säkert till att dopamin och Parkinsons sjukdom hänger ihop, så en viktig neurotransmittor för motorik, att kunna ha en fin motorisk kontroll. Det är också en neurotransmitter som verkar väldigt mycket implicerad i olika typer av emotionella uttryck. Man tycker någonting är kul, då man vill prova mer, då man känner drive och entusiasm. Då det kan man koppla till det här systemet. Det kan också slå över. Så patologiskt spelande. Man vill spela en gång till på den här enarmade banditen eller vad det är. Har också det kopplats ihop med påverkan på dopaminsystemet. Så det här kan vara på gott och ont. Man pratar om att det är viktigt med en form av balans. Och kognition. Vi och andra har visat att dopamin kan kopplas till många kognitiva förmågor. Så kallade högre kognitiva funktioner, arbetsminne, problemlösning, planering. Och det verkar gå att påverka med träning. Och en växande litteratur då, som sagt, har föreslagit att den här neurotransmittorn kan ha en betydelse för att förstå mental trötthet efter hjärnskada. Arvid Karlsson i Göteborg, som
säkert många av er känner till, fick Nobelpriset, var det år 2000, för studier av det här systemet. Han och kollegor har utvecklat ett läkemedel, OSU-6162, ett läkemedel som ska stabilisera det här systemet, och jag tror det är framförallt dopamin D2-systemet som påverkas. Man har gjort en del preliminära studier, en mindre studie med 12 patienter. Där fick man vissa effekter på självskattning av trötthet och lite grann på kognitiva förmågor som mental snabbhet. Så Anna Nordström i Umeå, hon tog initiativ till en större satsning för att mer formellt utvärdera effekterna av det här läkemedlet. Så här gjordes en randomiserad, kontrollerad studie av trötthet hos patienter med förvärvad traumatisk hjärnskada. Den var dubbelblindad, den här studien, och den löpte över 4 veckor. De här deltagarna slumpades ut till 2 grupper, en behandlingsgrupp och en kontrollgrupp, och dosen reglerades och blev starkare över de här 4 veckorna. Alla deltagare hade fått sin skada för 1 år eller mer sedan. De var åldersheterogen grupp mellan 18 och 65 år, och skalorna tydde på måttlig nedsättning eller bättre. Alla rapporterade självupplevd mental trötthet. Nils testade de här individerna utförligt med självskattningsskalor, trötthet, ångest, depression, symptom av skallskada och också ett rikt neuropsykologiskt batteri med fokus på mental snabbhet, uppmärksamhet, arbetsminne, långtidsminne och exekutiva funktioner. Och så la vi till strukturell och funktionell MRI före och efter den här interventionen. Här ser ni resultatet från första delstudien. Kontrollgrupp, de som fick läkemedel, grönt innan, blått efter. Lite mindre utmattning och trötthet för båda grupperna vid andra än i första mätningen. Men behandlingsgruppen minskade inte signifikant mer än kontrollgruppen. Så vid den här dosen och under den här längden på trialet så kunde vi inte se att det här påverkade trötthet, även om det verkar som man hade följt och tagit medicinen. Så då gick vi vidare med fMRI. Här fanns det inte mycket att luta sig på. Vi hittade en tidigare studie som hade tittat på fMRI hos den här gruppen och just tittat på det här med snabbhet. Här var en reaktionstid. Så om man är långt ner, då är man snabbare. Man tittar på det här i 2 delar av ett test, första och andra halvan. Och såg att kontrollgruppen var snabbare rakt igenom. Och också att de tenderade att bli snabbare då försöket fortgick. Sen tittar man med fMRI på hjärnaktivitet i frontala, parietala och basala ganglierna. Och där såg man för kontrollerna att allt eftersom man gjorde den här uppgiften så gick hjärnaktiviteten ner. Ungefär som ni såg i den här studien av fingerrörelser. Mycket aktivering från början före träning, lite efter träning. Här såg vi samma trend under försökets gång för kontrollerna medan det var stabilt för patientgruppen. Så här spekulerar man att om man inte får den här moduleringen av hjärnaktiviteten, är det ett tecken, neurofysiologiskt index på den här tröttheten. Så vi ville titta på det i vårt material, ett betydligt större material. Vi kunde undersöka 57 patienter, 27 kontroller med de skalen och neuropsykologin jag nämnde och fMRI. Och det här gjordes ju då före interventionen. Och den här artikeln tror jag är
ute nu så den går att läsa. Vad fick de göra? Ja, det var en slags snabbhetstest. Så det här ser man på en datorskärm då man ligger i magnetkameran. Man ser en serie symboler och under varje symbol står en siffra. Och sen slumpas ett sånt här symbolsifferpar ut och visas under den här raden. Och här ska man svara ja eller nej om den här paret är korrekt. Då kan man ju gå upp hit och titta. Ja, fyran hänger ihop med ett plustecken. Här ska jag nog svara ja. Sen gör man det här under lång tid. 192 försök. Där man mäter snabbhet, hur fort man gör det och hur korrekt man gör det. För att se, är det här en uttröttande uppgift? Jag tyckte den var väldigt uttröttande och då jag provade den. Så här ser ni resultaten. Kontrollpatient. Patientgruppen långsammare. Kontrollerna snabbare. Men profilerna är ganska lika över första, andra, tredjedelen utav försöket. Man löser uppgiften väl. Tar lite längre tid, men man klarar det. Men hur krävande är det? Där ser man att det här har en kostnad. Så här är en uppskattning utav trötthet innan man sätter igång de här 192 trialen. Och patienterna upplever sig mer trötta än kontrollerna, dock inte så mycket. Efteråt, båda blivit mer trötta. Nu är kontrollerna ungefär på samma nivå som patientgruppen var innan man drog igång. Men här har man tröttats ut betydligt mer. Så det verkar vara en uttröttande uppgift. Man klarar att prestera, men man upplever det här som jobbigt. Hur aktiveras då hjärnan? Här ser vi en jämförelse utav kontroller mot patienter. Så det som är gult och rött på den här bilden, det är där kontroller hade en signifikant högre aktivering än patienterna. Och det här var stora delar utav basala ganglierna, talamus, delar av insula och även bak till i synkortex. För delar av basala ganglierna använde vi fMRI-signalen så kunde vi med hög precision separera patientgrupp från kontrollgrupp i det här fallet. Så det här ger stöd åt den här tanken att det här nätverket bestående av talamus, striatum och cortex, det kan vara ett nyckelnätverk för den här typen av krävande uppgifter. Här ser ni tidstrender. För basala ganglierna, kontrollgruppen, ser den här reduktionen. Patientgruppen ligger flakt. Detsamma för delar utav pannloberna. Reduktion för kontrollgruppen, inte för patientgruppen. Så här verkar det som att efter den typen av skada, traumatiskt förvärvad hjärnskada, så är det lägre fMRI-aktivering i många områden och inte minst då i delar av basala ganglierna och talamus. Och det här ser vi då vi provocerar hjärnan med den här uttröttande uppmärksamhetsuppgiften. Så uppgiften är inte svår i sig, men man måste hålla fokus, man måste orka göra det här i nästan 200 trials. Och i vissa regioner som ni såg så kunde vi se att patienterna hade både svårigheter att rekrytera, att aktivera och att man inte såg den här moduleringen över tid. Så återigen, det här kan vara ett neurofysiologiskt korrelat till den här mentala tröttheten. Så kan vi påverka då det med den här dopaminerga behandlingen? Ja, det är ju som sista delen då. Nu har vi tittat i den här fasen och jämfört patientgrupp och kontroller vid starten. Sen fick de då, som ni vet, behandling i 4 veckor eller placebo. Så behandlingsgrupp, placebogrupp och sen skedde en ny mätning med fMRI-scanner efter behandlingen. Så här kunde vi då ställa frågan,
Har den här behandlingen på något sätt påverkat det funktionella hjärnsvaret? Och de här resultaten de jobbar Nils med fortfarande, så de får betraktas som preliminära. Men för vissa regioner, som i det här fallet långt ner i pannloberna, orbitofrontalkortex, där ser vi att den region som kontrollerna vid baseline aktiverar mycket, men vid första skanningen så aktiverar patienterna det lägre. Placebogruppen fortsätter att aktivera den här regionen i låg grad efter de 4 veckorna, men för behandlingsgruppen där ser vi en uppreglering, så att svaret liknar det som de friska kontrollerna uppvisar. Så en slags normalisering av hjärnaktiviteten. Och det här såg vi också i zoner bak till hjärnan, i visuella banan. Samma typ av trend med en normalisering av hjärnaktiveringsmönstret efter behandling. Så min tid börjar ta slut tror jag, men jag har kommit till uppsummeringsbilden här. Jag har försökt visa er att hjärnan uppvisar en stor grad av plasticitet. Man kan se det i många olika sammanhang. Naturligtvis under utveckling för olika experter. Hela tiden ligger det till grund för minne och lärande. Och vi ser det också i relation till olika typer av skada. Vad gäller TBI och hjärnbildning så ser vi i flera studier klara tecken på den här påverkan på vitsubstansförbindelser och att det är viktigt att åtgärda det för en god återhämtning. Och det här hänger ihop med ett förändrat aktivitetsmönster, ofta så att patienterna aktiverar mer. Så normalisering av hjärnbildningsfaret verkar vara relaterat till god prognos. Vad gäller slutligen då den här dopaminerga behandlingen och den hypotesen? Ja, där är väl fortfarande, ska jag säga, resultaten mer blandade. Arvid Karlssons studie tydde på viss förbättring vad gäller mental trötthet. Vi fick en förbättring, men den var ungefär lika stor för kontrollerna. Så där går det inte att säga konklusivt att det påverkade trötthet. Vad vi kunde se dock, det var att patientgruppen hade en förändring av hjärnaktivitet, inte minst i subkortikala områden. Och vi har vissa preliminära fynd på att behandlingen påverkar den här förändrade hjärnaktiviteten i riktning mot en normalisering. Så det här skulle möjligen kunna vara ett tecken på att hjärndata kan vara en känsligare markör, ett bättre lackmustest än test och skalor i vissa sammanhang. Så där tackar jag för er uppmärksamhet och mina samarbetspartners. Tack ska ni ha.